pas, frères et sœurs, que vous soyez dans l'ignorance. Amen. Amen. Na français balete balingite te tozala na ignorance. Donc posala koyeba ndenge balina sura. De ser att han inte vill att vi ska vara okunniga. Amen. Amen. Et Seigneur to yeba. Det krävs att vi vet. Pour ceux qui ont yéminé et qu'on peut savoir la capacité à devenir à utiliser ma carrière ensemble à pécification. För att om vi känner till och kunskap så kommer det ge oss en tillgång till en kapacitet där som vi kan använda det. Pour mutu soki ayebite ata aza na likambo yango moya utiliser yango ezate po azoyeba na ye te. För att om en människa inte har kunskap, även den har den saken, kommer den inte kunna använda den. Akokoka comprendre yango te po autiliser yango. Den kommer inte kunna förstå det så att den kan använda den. Oyebi lelo so babimisi munduki awa munduki. Ni vet att om de tar fram en pistol här bapesi och de ger den epa na bato till människor här. Na yebi te so combien bazala capable ya utiliser yango. Jag tror inte att det är många som kommer kunna använda den. Amen. Bon, ebele bazala tozala kunskap wala te ya koyeba ko utiliser arme. För att många av oss har inte den kunskapen hur vi kan använda vapen. Ndenge moko na makabo oyo nzambe aza kopesa biso. Och även så i de gåvorna som Gud ger oss. Après makabo il faut ozwa connaissance ya makambo wana po oyeba ndenge okoyisa. Efter gåvorna måste du få kunskap om de gåvorna för att kunna veta hur de fungerar. Amen. Tokotanga na eloko moko ekolo Yesu Masiya ye moko alakisaki biso moke. Vi ska läsa i det Jesus själv visade oss. Totali na Matthieu chapitre 15. Vi läser Matteusbrevet kapitel 15. Tozolobela sur kosalela nzambe. Vi talar om att tjäna Gud. Matthieu chapitre 15 verset 14. Matteus evangeliet kapitel 15 vers 14. Låt dem vara. De är blinda ledare. De är blinda ledare för blinda. Och om en blind leder en blind faller båda i gropen. Amen. Amen. Alléluia. Babete tika bango baza ba aveugle ou baza conduire ba aveugle. De säger låt bli dem. De är blinda som leder blinda. Oye zakolo Yesu toza koloba. Det här är Jesus som talar. Père bakisi boye. Och han tillägger även så här. Si un aveugle, soki aveugle moko. Om en blind man azupe muninga la aveugle la memaye. Leder en blind man. Baomi baleka okwela na ngulu. De båda två kommer falla ner i gropen. Amen. Cela veut dire soki ozi connaissance te. Det betyder om du inte har fått kunskap. Nzela ezate. Det finns ingen väg. Du kommer vandra som en blind person. Och slutet kommer även vara en grop där du faller. Du kan ha en gåva. Men om du saknar dess kunskap, den gåvan kan du vandra med tills du dör. Amen. Yango do bamakabo tozango. Det är därför de gåvorna vi har. Et c'est to zuila yango connaissance. Det krävs att vi söker den kunskapen. Amen. Toza kolobela sur don spirituel na ba ministère. Vi talar om andliga gåvor och tjänstegåvor. Amen. Så qui totali la Bible. Om vi läser i Bibeln, makambo oyo ya ba don spirituel na ba ministère gällande andliga gåvor och tjänstegåvor, ezali placé toujours dans Nouveau Testament. Det är placerat i det Nya Testamentet. Parce que Nzambe asala ba alliance ebele na bato. För att Gud har gjort många allianser med människor. Abanda ba alliance na Noé. Han började sin allians med Noa. Akena ba Abraham.
créer un problème. Men alla dessa allianser skapade problem. Et l'alliance wana ezaki suka na yango ekomaki ke alliance ebeli. Och slutet utav alliansen gick alltid under, att det förstördes. Mais Nzambe ayekoza solution oyo ezalaki final. Men Gud tog den slutgiltiga lösningen. Asala alliance na mutu songolo te mais alliance na bato nyonso. Att han ska göra allians inte med en viss individ utan med hela mänskligheten. Amen. Tangu Moïse alidai kozwa alliance, När Moses gick och tog den alliansen, azalaki lokwa leader. han blev som en ledare. Ye mutu ifo akengela mpenza ba alliance wana. Det var han som skulle vaka över det förbundet. Yango tomona ete ntango Moïse amataki lisuka na ngomba bato batikali kogumbamela mikeko. Och vi såg att när Moses steg upp för berget så började folket knäböja sig för avgudar. Ntango ayaki asiliki apati biloko wana. Och när han kom ner blev han upprörd och tog sönder de 10 budorden. Tomoni ete Moïse azalaki oyo même kosilika ezali koya pambapamba mpona ntina ya bana wana ya Vi Israel. såg att Moses hade lätt till att dra till ilska när det kom till Israels befolkning. Parce que alliance eza eloko moko te facile mpo moto asimba yango. Och en förbund är inte lätt sak för en människa att upprätthålla. Yango na ete Nzambe aza fidèle. Det är därför jag säger att Gud är trofast. Na 15h30 azalaki awa. 15:00 så var han här. Mpe azoloba biso ata bino boza na infidèle ngala aza toujours Han fidèle. säger, även ni förblir otrogna så är jag trofast. Amen. Biso tokopesa bapromese mpa Nzambe bapromese. Vi avger löfte efter löfte för Gud. Mais okokisa yango te. Men vi kan inte fullborda dem. Alléluia. Nayebi biso secret moko. Jag vill tala till dig om en hemlighet. Ngai Jag napesaka jamais promesse epa na Nzambe. avger aldrig löften till Gud. Amen. Mais nasengaka toujours ngolu na Nzambe na likambo nyonso Men oyo. jag ber alltid om Guds nåd över allting som kommer. Nakoloba te Nzambe ngai nakotika yo te nakoyela kosimba yo nani. Jag kan inte säga Gud, jag kommer aldrig överlämna dig, jag kommer hålla dig. Nej. Eza bien eza eloko moko ya epesa makasi na kondima. Gud är bra, det är någonting som ger styrka i tro. Mais nga naloba toujours Nzambe salanga ngolu nakoka. Men jag säger alltid Gud, ge mig nåd så att jag kan klara av. Amen. Peut-être okozwa mpe secret wana. Kanske du kommer förstå den hemligheten. Mamuso opesa Nzambe bapromese ebele yo moko omonaka Nzambe odeseva ye. Du kanske har avgett Gud många löften om du ser att du har svikit honom. Mais toye komona kolo alobi ete solution ekoya ekomi solution finale. Vi ser att den lösningen Herren säger som kommer komma är en slutgiltig lösning. Esengeli ye moko akita po akata likambo asa sikoyo alliance na bato nyonso. Det krävs att han själv stiger ner och gör ett förbund med alla människor. Yango tomonaki ya ye akufi na ekulusu. Och det är därför vi såg att han kom och han dog på korset. Eza na makambo ebele oyo elekana ata lokolo aza kokufa. Och det var många saker som försiggick när Herren dog. Edele tokoki toza mpenza na tante ya kota mpenza na baprofondeur ya likambo moko moko. Vi har tyvärr inte tid att gå in i varje enskild sak. Mais tokokende na mwa ndambo Men vi ska gå i det lilla. oyo elekalaki na ekulusu. Det som försiggick på korset. Balobi ete ntango nkolo bacrucifie ye, De sa när de korsfäste Herren. ntango agangi tout est accompli. När han skrek allting är fullbordat. Na kati ya temple I templet. ezalaki na esika oyo bazalaki kobenga lieu saint. Det var ett ställe som de kallade det heligaste. Bazalaki ezalaki na esika mosusu bazalaki kobenga lieu très saint. Och det var ett annat som de kallade det allra heligaste. Place ya très saint. Där det heligaste var. Mutu moko te akokaki kotia makolo Och na det ye. ingen människa sätta sina fötter. Ezalaki mobele souverain sacrificateur. Det var bara en överstepräst. Yende azalaki kokota mpona une fois par an. Han brukade gå in där en gång per år. Soki akoti ifo bakanga ye singa awa na Och loketo. när han går var tvungen att knyta ett rep runt hans midja. Po soki ye moko mpe azalaki dispose te, För att om han själv inte var tillgänglig Nzambe akofrape sur place wana. skulle Gud straffa honom på plats så att den individen skulle dö. Mpe soki akufi, Och den här individen
Muntu mmoja atakokota nisukuna kwake nilozwaye. Kan ingen människa gå in där för att hämta ut honom. Soko koti yopo kufi. Om du går in, du kan dö. Alors il faut pas benda singawala. Och där måste de dra det med det där repet, dra ut den. Yes, il faut faire sa réaction qui est vivant. Och han måste dra tillbaka och visa att han är levande. Soki alakisi alote. Om man inte visar det, Babone ta kufi. betyder det att han är död. Bakubenda kasingawala. Och då kommer de dra ut honom genom det repet. Amen. Mais quand Yesu avait tout est accompli. Men när Jesus sa att allting är fullbordat, den ridå som avskiljer den heliga platsen från det andra, Et parce que kobanda likolo tina se. det gick sönder på mitten. Et fumwami. Och det öppnades. Et mutu nyonso azali kapable akona liyetre. Amen. Som Herren utförde. Nde allait kosala alliance na tout le monde. Och det var så han stiftade sitt förbund med hela världen. Balobi ete De säger att souverain sacrificateur den överste prästen, azali kozwa masumu ya bato nyonso han tog med sig alla folkets synder na ya ye moko och även hans egna. amemi yango ake kosenga bolimbisi Han förde det till den heliga som gick och bad om förlåtelse till Gud. mais oyo azalaki ya bato nyonso Men Gud tog utav alla människor. apardone yango Och han förlät det. apesi sikoyo accès Och han gav tillträde. bato nyonso bokotana na lietre Att sama vi alla har tillträde kom in i alla yo heliga. moko kosenga bolimbisi Så att du själv kan gå och be om förlåtelse. amen yo moko vis-à-vis na nzambe olelama wana Du själv kan gråta inför Gud. amen mais soki ti lelo okende kwa mutu moko non kende kosengelanga bolimbisi Om du till idag går till någon och ber den att söka Gud och be om din förlåtelse. wana eza idolatrie Det är avdyrkan. amen eza idolatrie Det är avdyrkan. moto alimbisaka masumu ya bato mbala moko mpe balobi akotaki mbala moko esili De säger att det var en person som förlät alla människornas synder och det var en gång och där tog det slut. nzambe oyo Och den guden, ntango asali alliance oyo när han gjorde det förbundet na tout le monde med alla, nde tomoni makambo oyo eyaki koleka na nsima då började vi se det som skedde därefter. ya résurrection Uppståndelsen. na ascension ntango amataki Och likolo när han steg upp till himmelen. na ntango oyo ezalaki jour ya Pentecôte Och pingstdagen. nde tomoni alliance na nzambe ye kozala confirme na Och då såg vi att Guds förbund bekräftades. nde nalobi Så som jag säger, ete makambo oyo ya badon na baministère när det kommer till tjänstegåvor och andliga gåvor. ezali ya kokomama na nouveau testament Det är skrivet till det nya testamentet. po te nzambe na kala azalaki kozwa bato koutilize baprofete Fast Gud i gamla testamentet, när han använde profeter. mais aye kosala église sikoyo na ntango oyo ya sikoyo Och han kom och skapa en församling för den här tiden. atie baministère na kati ya Och église han satte sina tjänster inom församlingen. mpe asali ngolu mpo na kopesa bato badon bato bandimeli Och genom hans nåd har han gett människor gåvor för de som tror på honom. don ya liboso nzambe apesi Den första gåvan som Gud har gett. soki moto andimeli kristo Om en människa tror på Kristus, nani ayebi don wana vem vet den gåvan? amen alleluya apesi bato likambo ya saint esprit Han gav människan den helige anden. pierre atelemi apôtre pierre Aposteln Petrus han ställde sig upp. alobi na bato alobi batango asilisi discours na ye När han kom till tals, han sa till folket, bato balobi bible elobi ete bato mitema etutamaki Bibeln säger att människors hjärtan blev berörda. balobi tokosala nini na makambo nyonso De oyo säger, vad ska vi göra för över allt detta? alobi bobongola mitema na bino bino nyonso Han sa till dem, omvänd er mpe bozwa bateme na nkombo ya kriste jésus och döp er i Kristus. nzambe akopesa bino likambo ya saint Och esprit Gud kommer ge er den helige ande. amen soki oza réellement converti Om du är verkligen övertygad, soki oza baptisé om du är döpt, il faut yeba moko oza na likambo wana ya saint du
Du måste känna till att du har den heliga anden. Amen. Yango bete ifoto kende na kuyeba kuyebi. Det är därför vi talar, vi måste ha kunskap. Mabsula ni kamasente sio yeba kana yote. Kanske du inte känner till om den heliga andes gåvor. Amen. Obomola mutema Du har omvänt dig. ozope baptême. Du har döpt dig. Moyeni teke ozwa do ya Saint-Esprit. Men du vet inte att du har fått den heliga andes gåva. Amen. Tukutanga eloko moko ya kutuya Vi ska läsa en viktig sak. na oyo tuza kolobela. I det vi pratar om. Totani na Matthieu chapitre 28. Vi läser Matteus evangeliet kapitel 28. Batani biso verset 19. Och då läser vi vers 19 till 20. Koloba teke o verset wana sinatanga ya watongo. Se inte jag läser den här versen idag. Amen. Nzambe aza nzambe. Gud är Gud. Gå därför ut och gör alla människor till lärjungar. Döp dem i Faderns och Sonens och den helige Andes namn och lär dem att hålla allt vad jag befallit er. Och se, jag är med er i alla dagar, in till tidens slut. Amen. Alléluia. Alobi, allez partout dans le monde entier, faites de toutes les nations des disciples. Alltså, gå ut hela världen och gör allt folk till mina lärjungar. Alobi, baptisez par moi. Och döp dem Au nom du Père, du Fils et du i Saint-Esprit. Fadern och Sonen och den helige Andes namn. Asuki wanate. Och han avslutar Alobi, det. enseignez-les. Och han säger till dem, lär dem. Alléluia. Batu oyo baza kolanda polo esengeli bazala ya koenseigner, bazala enseigner. Det betyder att de människorna som följer det här, de måste vara lärda. Yango tolingi toyeba ke tozwa enseignement oyo oyo ezali sur base ya ministère na badon spirituel. Vi måste ta den här lärdomen som är grunden till tjänstebegåvor och andliga gåvor. Alléluia. Alléluia. Ndengena yebaka soki toza awa. Jag vill bara veta ifall vi var här. Ndenge nalobaki nalobete mate ekoki ebandi kobima. Som jag sa, predikan kan börja predikas. Obandi kokanisa biloko kolamba na pokwa. Och du börjar tänka på det du ska laga till på kvällen. Eutaki fana nzambe te. Det kommer inte från Gud. Bible elobi chaque chose a son temps. Bibeln säger att var sak har sin tid. Sikoyo eza ntango koyoka liloba na Och nu är Nzambe. det tid att lyssna på Guds ord. Makambo nyonso esengeli okanisa ntango ya kote. Allt annat som du har tänkt på, lägg det åt sidan. Olobi mpo ekoleka ntango na kote. Lägg det åt sidan. Amen. Kanisa Yesu Kristo. Tänk på Jesus Kristus. Amen. Poso oyo bamisusu makanisi ese bandi ntango ekoleka kosala kosala koye. Vissa börjar tänka när det är slut så kommer jag göra så här. Ntango bongo ekoleka na compte lobi le 25. När pengar kommer in på kontot till månaden 25. Na kosomba boye na kotinda boye. Jag ska köpa så här, jag ska sända så här. Tobengani makanisi wana na kombo ya Yesu. Vi tar bort det så tackar i Jesu namn. Amen. Sikoyo tozala concentré mpenza liboso na Nzambe. Vi ska vara koncentrerade nu inför Gud. Tomoni makambo oyo ezali badon spirituel. Vi ser andliga gåvor. Tomoni baministère Vi ser tjänstegåvor oyo eza kotambusa mosala na som Nzambe. gör att Guds verk vandrar. Mais totangi na mokanda ya 1 Corinthiens chapitre Men 12. vi läser i första Korinthierbrevet kapitel 12. Bible elobi na chapitre 1 na verset 1. Bibeln säger i vers 1. Tozala na ignorance te na makambo oyo. Låt oss inte sakna kunskap. Amen. Okunniga. Tozala na ignorance te na makambo oyo. Låt oss inte vara okunniga gällande de här sakerna. Esengeli toyeba ngo malamu. Det krävs att vi känner till dem väldigt väl. Nzambe akosala grâce lelo kososolaki nazala na likambo. Gud kan ge dig nåd så att du kan förstå att du har någonting inom dig. Amen. Toza na 5 ministères. Vi har fem tjänster. Mais bamakambo nayebi te soki eza combien. Men gåvor känner jag inte till hur många det är. Alléluia. Nayebi te ndeko mosusu soki ayebi ke soki ya combien de temps. Jag vet inte hur många andliga gåvor det finns. Amen.
Mais na nef wana olobi I de här 9 som jag har sagt, oyo ekomami na Biblia. och det som står i Bibeln, Mais eza na makambo mosusu ezobima men det finns vissa saker som kommer ut. oyo nzambe totie exemple kaka ya nini ya koregle bavoi oyo. Vi tar ett exempel att kunna reglera volymen på de här mikrofonerna. Alléluia. Awa na Bible électronique eza te. Här i Bibeln finns det inte elektronik. Mais nzambe akokosala motu na kapasité moko. Men Gud kan ge människa en viss kapacitet. Naza na confusion te. Jag är inte förvirrad. Ndenge papa Sylvain alobaki likambo oyo ya talent Som Don Bruce Sylvain talade om talang na don spirituel. och andliga gåvor. Eza na koyemba mosusu eza normal te. Det finns visst sätt att sjunga som är onormal. Alléluia. Koyemba mutu mosusu akoyemba oyoki mongongo wana kasi omona oloba ya baange. Vissa kan sjunga och du hör rösten och det låter som änglaröst. Eza don moko efandi kati na ye. Det är viss gåva som finns i den individen. Omona pe mutu mosusu mba mosusu avansa mbela bandaki na koyemba te. Och ni ser vissa människor innan de börjar be, det sjöng inte ens. Mais ntango abandi kosambela abandi koyemba. Men när de börjar be, då sjunger den. Bondimi teke kutoyo eloko yoti wapi. Och ni förstår inte vart det kom ifrån. Amen. Alléluia. Na hivi tesu toza d'accord biso nyonso. Jag vet inte om vi hänger med och förstår allesammans. Na makambo ya Nzambe des fois mpe ezalaka ke boza d'accord te. Det finns vissa saker inom en Guds ting så är man i vissa fall oeniga. Même baapôtre bango moko ya mosusu ekomaki mpe baza d'accord te. Och även apostlarna, det kom till vissa stunder där de själva var oeniga. Bake kosala conférence à Jérusalem mpona ekobaluka batya makambo nyonso eza bazala d'accord. Och de gjorde en konferens i Jerusalem för att sätta allting i ordning så att de blev eniga. Amen. Soko oza d'accord te, gloire à Dieu. Om du inte är oenig, all ära till Gud. Mais nangina loba ete eza na makambo mosusu nzambe akokotya epa na motu. Men jag vill säga att det finns saker som Gud kan sätta i människa. E makambo wana bato mosusu bakoza na kapasité ya kosala ngo te. Och vissa människor kan sakna den möjligheten eller kapaciteten för att kunna utföra det. Bien que bato bakoki kosala ngo na force ya nzoto boye na bomoto boye. Visst kan vissa människor göra det i köttet med kroppens Mais styrka. bakoki kokoma na niveau na ngo te Men spirituellement. de kan inte komma i dess andliga nivå. Soki bazali te na bonzambe. Och de inte är i Gud. Tokokozwa adoration mutu mosusu akozwa nzambe apesi ye likambo ya koadore. Vi kan ta tillbedjan. Gud kanske har gett en människa gåvan att tillbe. Mutu wana koko adore yo adore na yo. Mais ye soki adore Och den personen kan tillbe och du kan tillbe, men när den personen tillber, ekoma likambo mosusu. då är det en skillnad. Amen. Tolobi ete tozala na ignorance te. Vi säger att vi ska inte ha okunskap. Na kati ya baministère oyo Och i dessa tjänster, eza 5, det finns det 5 eza na 9 don. och det finns 9 andliga gåvor. Nyonso oyo eza komarche de pair. Allt dessa går hand i hand. Ndenge so totali mpe na 1 Corinthiens 12 wana tokiti na se babi ete Saint-Esprit azokabola yango ndenge ye moko alingi. Som vi läser i första Korinthierbrevet 12, där det står att den heliga ande delar ut dem enligt som han själv vill. Mais mpona kozwa connaissance ya bien, Men för att få bra förståelse, il faut toyeba makambo kotya eloko de eloko na ndenge na yango na ndenge eza. vi måste sätta var sak i sin plats. Badon ezali nana bale contraire te. Baministère Tjänstegåvor, eza don te. det är ingen gåva. Na yo mpe so toza d'accord. Jag vet inte om vi... Baministère eza badon te. Tjänst är inte gåva. Balobi ete ministère eza établissement.
De ser tjänst, det är... Det är inte international. La suédoise. Etablering, ja. Amen. Donc, Nzambe mtu aza établir votre ministère. Det är Gud som sätter människor i tjänster. Amen. Nzambe mtu achaka watu na ba ministère. Det är Gud som sätter människor i olika tjänster. So tozwi exemple ba apôtre. Om vi tar apostlarna. Kolo yemo ba zwi ba wa établir ba apôtre. Och Gud själv tog dem och gjorde dem till apostlar. Men Och jag ser också, om vi läser i Apostlagärningarna. Vi läser i Apostlagärningarna. Chapitre 2. Kapitel 2. Dans verset 14, Vi kan läsa från vers 14. Det är ganska långt. Verset 22. Vi börjar från vers 22. Verset 22. Acte des apôtres, chapitre 2. Apostlagärningarna kapitel 2. Verset 22. Vers 22. Och vi läser lite ner. Sœur Sou, Marie-Louise, sommes à disposer. Och syster Marie-Louise, om du är tillgänglig. Kitambo mkena mostopelo. Du kan börja läsa och jag kommer att stoppa dig. Bato ya Israel boyoka maloba oyo Nzambe alakisaki bino bokonzi ya Yesu ya Nazareti. Pamba te bino moko boyebi te Nzambe asalaki na maboko na ye makambo minene pe makambo si ya ndenge na ndenge na kati na bino. Bopesaki moto yango na maboko ya bato mabe pe bobomaki ye na ekulusu. Amen. Sautez dans la 27. Hoppa över och läs i 27. 37, pardon. 37. Maloba wana eyebisaki bango pasi na motema. Bongo batuni Pierre na batoma mosusu. Bandeko, tosala nini? Pierre azongiseli bango. Bobongola mitema pe moto na kati na bino. Azwa batismo na kombo ya Yesu Kristo. Po Nzambe alimbisa bino masumu pe akabela bino molimo mosantu. Amen. Yango oyo tolobaki bakokotanela biso mpe na suédois. Israeliter, lyssna nu till dessa ord. Jesus från Nasaret var en man som Gud bekände sig till. Och inför er genom kraftgärningar, under och tecken som Gud genom honom utförde mitt ibland er, så som ni själva vet. Eftersom Guds fastställda plan och beslut blev han utlämnad med hjälp av dem som utan lagen spikade fast honom på korset och dödade honom. Petrus svarade till dem: omvänd er och låt er alla döpas i Jesu Kristi namn, så att era synder blir förlåtna. Då ska ni få den heliga ande som gåva. Alleluia. Balobete mokozwa bino nyonso bondimeli kolo. Ni alla som tror på Gud kommer Biso nyonso oyo tondimeli Yesu Kristo. Alla som tror på Jesus Kristus Tozwi batismo och har döpt oss pe tozwi likambo ya Saint-Esprit. och fått den heliga ande som gåva. Mais eza ndenge moko te na baministère. Men det är inte samma sak med tjänster. Bible elobi ete Nzambe nde moto aza koétablir bato. Men Bibeln säger att Gud som
tilldelad tjänster. atie bamosusu lokola baapôtre, Han låter vissa vara som att vara apostlar atie mosusu lokola bapaster, och andra till pastorer bamosusu lokola och baevangeliste, andra till evangelister. badoktere. Professorer Nyonso wana ezali mpona bamosusu lokola baprofete. och andra som profeter. Wana ezali mpona kotambusa eglize na Det Nzambe. där är för att föra Guds församling framåt. Alleluya. Likambo toza nango biso nyonso. Gåva har vi alla. Me biso nyonso toza na baministere te. Men vi alla har inte tjänster. Alleluya. Tozala na ignorance te. Låt oss inte vara okunniga. Yango tolobi ete makambo toza nango toitiliza na ndenge oyo esengeli. Det är därför att de gåvorna vi har ska vi använda så som det bejakas. Toyambi Yesu Kristu. Vi tar emot Jesus Kristus Tozi batisimo. och vi döper oss. Bapesi biso likambo ya Och Saint-Esprit. de ger oss den heliga Ande som gåva. Na bato nyonso. Alla. Maintenant tokomi na baministere. Men när vi kommer till tjänster, Eza Nzambe mo bazo établir. det är Gud själv som väljer. Ako établir mutu etanke prophète. Han kan sätta någon till att vara en profet. Mais ndenge na biso tozala confusion te ya kosangisa. Men jag säger, vi ska inte vara förvirrade och blanda dessa saker. Mutu akoki kozala na likambo. En människa kan ha en gåva, Mais likambo wana eza ministère te. men den gåvan är inte en tjänst. Toza d'accord nanga? Är vi eniga? Toza d'accord? Är vi eniga? Kondima te kaka amen, mais ezala d'accord mpenza Så lisusu. inte bara amen, men var eniga i sann tro. Amen? Soki oza d'accord te kozala bien na suka ya mayanga nini. Om du är oenig, det är bra, för på slutet av gudstjänsten Tokoki ofanda tosololi ya mokala. kan vi sätta oss ner och prata om det lugnt. Amen? Ndenge makambo na Nzambe etambolaka. Det är så Guds ting går framåt. Balobi bakretien oyo ya mboka ya Bere. De ser de kristna från Bere. Bazalaki soki baye bateyi bango. De var när de kom och predikade för dem. Ifo bazonga baki batali yango mpenza na babible. De gick tillbaka och letade efter din bibel. Balobi eske makambo alobaki eza vraiment ya solo. Är det det som han har talat? Är det verkligen sant? Parce que toyebi évangile eza ndenge na ndenge. Vi vet att evangelium det skiljer sig. Ndeko mosusu ayebisika abe abike frère oyebi ke évangile changea. Och det är en annan person som säger till mig, du vet att evangeliet har förändrats. Amen. Natunaki yango nabi évangile échange couleur échange Jag frågar force. de har förändrats. Är det styrkan eller vad är det som har förändrats? Amen. Évangile eza moko ndenge pire apôtre Paul aza koyebisa bakretien. Som Paulus säger, evangeliet är detsamma. alobi soki mutu mosusu aye ayebisi bino makambo le contraire onga ayebisaki Alltså, bino om någon kommer och talar om motsatsen om det som jag har talat för er, botelemela ye. stå emot den personen. Amen. Parce que apôtre Paul azali koloba makambo oyo mpona nini. Paulus talar om de här sakerna för att alobi ye moko j'ai reçu de la part de Dieu la révélation. han själv har tagit emot Guds ord genom uppenbarelse. Amen. Apôtre Paul azwa makambo na Nzambe ndenge biso te bamosusu bateyi yo boye obongwani te ye te. Paulus han tog inte emot Guds ting genom att vi har till exempel många av oss hör predikan och man omvänder sig. Nej. azalaki frappé par na Nzambe ye moko. Han blev förpinad av Gud han själv. Et azwi révélation outi par na Och Nzambe. därav fick han en uppenbarelse som kom från Gud. Et Nzambe mutu ayebisaki ye alongwa wana aya ti bipai na biso aya Och koluka det biso. var Gud som sa till dem att han skulle gå därifrån och komma dit där vi är och leta efter oss. Amen. balobi ete ntango bazali kobondela na nsima bagene bapriere bazobondela. De sa efter han bad och fastade. Et Nzambe alobi na mongongo na nzela ya prophétie. Och Gud talade genom alobi mettez-moi à part Paul et Barnabas han sa fyll med Paulus och Barnabas. mpona mosala oyo naponi För det bango. verket jag har utvalt för dem. azwaki révélation. Han fick en uppenbarelse. yango alobaki soki mutu mosusu aye koteya bino le contraire makambo nga Och därför nazoteya sa om någon kommer att predika motsatsen utav det jag predikar, botelemela
jag ska inte säga motsatsen. Ministère eza dompté. En tjänst är inte en andlig gåva. Mais Nzambe aza kopesa aza koétablir bato na kati ya mosala. Men Gud avsätter människor i hans värld. Mais bato oyo baza établi na baministère Men oyo de människorna som Gud har avsatt i dessa tjänster, bakoki kozala na badon ebele na kati de na kan bango. ha många gåvor inom sig. Amen. Moto akoki kozala na ministère te aza na badon. En människa kan inte bara ha någon tjänst men ha gåvor. Mais moto soki aza na ministère ezalaka toujours na don moko elandaka. Men om en person har en gåva, då är det alltid, har en tjänst, då är det alltid en gåva som medföljer. Amen. Ministère ezalaka toujours na don moko eza kolanda yango eza koaccompagne En yango. tjänst har alltid en gåva som medföljer. Parce que ministère yango moto eza kosimba église po efaire marcher église. För det är tjänsterna som håller kyrkan och gör att kyrkan kan växa och gå framåt. Baeglise ebele lelo na ntango na lelo eza incomplet tozomona yango eza incomplet eza ya kokoka te. Men vi ser många församlingar i den här tiden är inte hela. eza kozala baministère ebele. De saknar många tjänster. Mpona nini? Varför? Des fois eza manque ya connaissance de För théologie. ibland det är bristen på kunskap. toyebi te mpona nini? Vi vet inte varför. Parce que Nzambe ntango aétablir église För när han satte sin församling, atie baministère oyo na kati ya église efanda wana han satte de tjänster i församlingen mpo esala mosala na Nzambe. för att det skulle utföra Guds värld. Akaboli badon na bato presque nyonso na église Och han delade gåvor till alla i församlingen mpona lisungi ya biso nyonso. för att det ska hjälpa oss alla. yango nalopesaki exemple ya frère biso kode Det är därför jag gav exempel för, jag tog våra broder Kode som ett exempel. azalaki bien malamu ntango ya batobeta bale wana. Han var frisk innan vi började spela fotboll. Mais ntango likolo eyaki koderange Men när han skadade benet, azalaki lisusu bien lokola bandeko mosusu te. han var inte lika frisk som andra. akomaki na pasi Och han hade ont. nzoto na ye mobimba esasosiaki na pasi oyo. Hela hans kropp liksom associerade med den smärtan. makolo misu elongi tokoki kotika likambo oyo ete Ögonen sa, vi kan inte lämna den här saken. il faut nalakisa makolo nzela ti tokende komona médecin. Jag måste visa fötterna vägen så att vi kan träffa på en läkare. munoko mpe alobi nga na kotika boye te. Och munnen säger att jag kommer inte låta det här vara. il faut naloba eza likambo nini. Jag måste ta dem vad saken gäller. amen. nde nzoto na kristu. Och det är så Kristi kropp. yango wana badon ezali na kati ya église Och det är därför det finns gåvor i församlingen. po ete nzoto ya kristu ezala na bonne santé. För att Kristi kropp ska befinna sig i god hälsa. soki yo oza na likambo songolo Om du har en viss gåva, il faut mettre yango na misala po ete misala nzambe ekende liboso. du måste sätta dig i Guds verk så att Guds verk kan gå framåt. Et donc, peut-être, comme la voix, donc, il y a lié. Och vissa gånger det blir som den personens gåva. Mon Dieu, il va à l'obagi. Det var en predikator som de har sysslar, vissa sysslar profeterar. Och den där systern, hon liksom hon för Guds tjänare illa. Om ni leker så kommer hon inte profetera. Amen. Och det är liksom den hotar människor med dess gåva. Amen. Donc c'est qui est bien. Mamso yoko menasa l'église na likabula yo. Kanske du hotar människor med din gåva. Amen. Så vad sa den om pesa i så fall och inte na dimma. Ja, om de håller på så kommer inte ge offer eller tionde. Amen. Så vad sa den om
Amen. So basakani pe na okombate, na okombate. Och de håller på och kommer inte att städa. Amen. Men nzambe apesi likambo wana mpo esunga kosala nzambe. Men Gud har gett en sak för att det ska hjälpa hans församling. Bango apesi bamosusu connaissance de parole, connaissance. Han har gett vissa kunskapen i ordet. Donc il y a prophétie pour toi prophétiser. Gåvan att profetera, att en person profeterar så att personen kan profetera. Oui, pour prophétiser. Ni vet att profetera. Mais surtout comment ça va dans le lot. Nu kanske vi leker med det. Bible les a pour la parole lobi. Bibeln säger att Gud säger Alors ce qui prophétie est biblique. om en profetia kommer, Attends pour les bêtis. även om det regnar, Attends l'érosion et salami. även om det sker jordbävning, Attends guerre et bibi la även boca. krig kommer, Prophétie va être fait pour qui ça. den profetian måste fullbordas. Sans que pour qui ça mite. Om det inte fullbordas, Et vous n'allez pas dans un bêté. det kommer inte från Gud. Pour nous enlever ce qu'a lobi. För när Gud talar, Attends tu vas couper par l'onionso. även alla de människorna dör. Mais tu vois on va prophétiser la vie. Och den personen de har profeterat för kommer inte att dö. Si prophétie va être. Till den profetian går i uppfyllelse. Amen. Tout le monde est au Simeon. Vi ser på Simeon. Nzambe alobela qui est. Gud sa till honom. Alors beaucoup fraté. Han sa, du kommer inte att dö. Jamais beaucoup fraté. Du kommer inte att dö. Si au monde a Messie. Förrän du ser Messias. Alléluia. Baba âge na eva za kufa. Människans ålder, de dog. Baba baba ko s'inquiéter mais tipo ya kufa ko ni. Och vissa människor de börjar oroa sig. När kommer den här personen att dö? Jamais wa kufa. Nej, han kunde inte dö. Ya to mi. Det är därför vi säger, Tanto moni Cristo Yesu. när han såg Kristus Jesus, Ave Seigneur, tika ngasko na kende ko pe han mana. sa, Herren, låt mig gå nu, gå till vila i frid. Parce que miso na ngai moni gloire yo. För att mina ögon har sett din ära. Ni ko wa ko kisa mi. Ord har fullbordat. Alléluia. Ya mo prophétie ezali ko kosala nango Det de. är därför man ska inte leka med profeti. Moto asa prophétiser makambo eko kisami na wote do. Bofani na nyo pa l'aise. Men en person har profeterat, de sakerna har inte gått i uppfyllelse och ni bara sitter där, lugnt och sansat. Amen. Prophétie est la vision T. Prophétie est la vision T. En profetia är ingen vision. Il y a une chose dans la ignorance T. Det är därför jag säger, låt oss inte vara Sauf qu'il a okunniga. suivi vision dans la vision. Om jag får en vision kommer jag säga att det är en vision. Mais pour toi, quand il y a prophétiser, Personer som har gåvan att kunna profetera, il faut activement prophétiser. de måste ställa sig och profetera. Et pour toi, vous allez dans le ministère est dompté. Så, som jag sa, att en tjänst är ingen gåva. Au gros, on va dire que tu vas dans un pasteur. Vi kan säga att den här personen har gåvan att vara pastor. Alléluia. Mais on s'en d'accord dans la tête. Du kanske inte håller med mig. Mais nulle part la Bible n'a pas dit que tu as dans un pasteur. Men ingenstans i min bibel så står det att någon har pastors gåva. Alltså, då är jag doktör. Någon har liksom en professors gåva. Voilà, jag doté. Det är inte det. Men du tar på sig då jag profetie. Men en person kan ha profetias gåva. Men alltså, ministère är profet det. Men den har inte en profetisk tjänst. Alléluia. Makambo ya moto zo ba to comprendre ngo bien. De här sakerna som vi talar om, låt oss förstå dem. Och det är Ce qui nous doit prophétiser, ce n'est pas dit qu'il y a dans le ministère il y a prophète. om en person profeterar betyder inte att den har en profetisk tjänstegåva. Mais akoki kozala na likambo ya prophétie. Men den kan ha gåvan att profetera. Personne azo prophétiser makambo leo komsa. Och om den profeterar, det den profeterar kommer att gå i uppfyllelse. Mais Nzambe a établi yete le roi prophète. Men Gud har inte avsatt den personen till att vara profet. Alléluia. Na yete ça tu dois comprendre. Jag vet inte om ni förstår. Pour Nzambe ayebi aza Nzambe sa confusion te. För att Gud
changer la position au ministère. Och jag ändrar på det och säger att det är minister, alltså det är tjänstegåva. Allez, c'est libéré dans ça la église. Och det betyder att jag måste bilda en församling. Église, il y a un prophète Ingal. Och det är profeten bla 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 blas församling. Mais voilà, ça ça est là-dedans. Donc, tu peux y monter à cause de Men den personen kan ha gåva, för vi säger inte nej till gåvor. Mais en ça, le ministère, Men voilà. den har inte den tjänsten. Amen. Ndenge na lobi toza kokende ndenge bimakambo nyonso oyo kolo aye kotiango na alliance oyo ya sika. Vi ser att dessa saker har Gud fört in i det nya förbundet. Alliance oyo ezali ya indépendant mutu na nzambe. Det är en förbund som ligger på en individnivå, en relation till en individ med Gud. Sikoyo yo ndeko, Och du il faut yo moko ososola. själv måste tänka. Oye eloko nini nzambe atia epai na yo lokola likambo na molimo lokola don Och spirituel. kunna veta vad Gud har sagt till dig som en andlig gåva. Mais il faut avoir connaissance ya koyeba. Men du måste få kunskap för att kunna veta. Peut-être osakola prophétisaka déjà. Du kanske profeterar redan. Mais la ignorance. Men i okunnighet. Mais Bible dit la mission que tozala jamais la ignorance. Men Bibeln säger att vi ska aldrig vara okunniga. Peut-être ozala don ya vision mona la makambo ebele. Du kanske har din gåva att du kan se visioner. Et bala chose bakamuka la légère. Men du kanske bara tar det som skämt. Peut-être ozala don ya guérison. Du kanske har helandets gåva. Mais lokolo liko ozala banzambe na seriete. Moyen koyeba ngo eza te. Eftersom du inte vill ta Guds ting på allvar, då kan du inte känna till dem. Pour don ya guérison avant yeba ozala ngo il faut kondela mpona moto awa maladi abika. För att du ska kunna veta att du har helandets gåva, du måste be för en person som är sjuk så att den kan bli frisk. Mais yo ndenge okondela yo moko moto okondeli nano te. Men du själv har inte bett och du ber inte. Mais ndenge okondela mpona moto mosusu. Men hur ska du kunna be för någon annan? Amen. Il faut que nous tous tout ça introspection. Du säger att var och en måste rannsaka sig själv. Koyeba eloko nini nzambe atia kati na nga. För att kunna veta vad Gud har sagt i var och en. Nyonso eza mpo ekontribue nzoto na Kristo ezala en bonne santé. Allt det där är för att se till att Kristi kropp förblir i god hälsa. C'est peut-être oza négligent. Du kanske struntar. Eller du kanske är slarvig. Na négligence wana moye koyeba eloko nini ozala ngo eza te. I den slarvigheten kan du inte känna till den gåvan du har. Et don na nzambe okomona ekomi esaffaiblir elembi. Och du kan se Guds gåva, den sjunker. Amen. Alléluia. Na naza bakosa à vivre don na ye nzambe atia kati na ye. Vem vill uppleva en gåva som Gud har sagt den? Na naza bakosa. Vem har den viljan? Amen. Bakoso mpe kokozala mpe don kaka te bakosusu oza établi. Det behöver inte bara vara en gåva, det kan vara en tjänst som Gud har avsatt för en specifik del. Mais soki ozozomaka bango serie te. Om du inte tar det seriöst, ekozala mokulu. det kommer vara svårt. Oyebi mpo okoma ministre Du vet att du ska bli minister. awa totiekaka te exemple na sweda. Vi tar ett exempel här i Sverige. kokasa te ezala hasard. Tro inte att det är slump. Amen. Ekozala te kaka par hasard oyo ofandi na yo. Det är inte att du bara du sitter Reinfeldt abengi yo. och Reinfeldt ringer dig okona azokala propose yo poste ya ministre ya social. och jag vill erbjuda dig posten som socialminister. kokanisa bongo te. Det är inte så. Tänk inte så. Amen. kokanisa yango te ekosalama te jamais. Tänk inte så, för det kommer aldrig att ske. wana koluka te tokotisamaka nzambe mpo wana okoma otate nzambe. kokotisamaka banzambe na kati te. Lägg inte Guds sting i de sakerna. oyo okoma lokola ozotate nzambe. Det kommer bli som att du frestar
älskar Gud. Mais les gens la logique tu fais ça. Men det finns logik som en människa måste utföra. Il faut komma membre ya parti som wala. Du måste bli med partimedlem. Oye baneni parti au fonctionner Och säga till hur det partiet fungerar. O bana ko travailler kudala kati makambo Och börja jobba inom partiet. bamoni pe oza active. Och de ser att du är aktiv. Ndio unaona nakupa la gani mtabengi Då kan du säga till dig för Karina, du ser hur är läget? oza ministre socialité. Vill du bli socialminister? Masuto robine itak. Och ibland kan du säga nej tack. Amen. Ndenge moko na kati ya makambo na Nzambe. Och även så i Guds ting. Kokatisa teke na yena na fadi lobi na kenda bibi na lobi. Nzambe aubeko jusa a proposer. Tror inte att du, jag sätter mig ner och någon gång kommer Gud ringa och fråga mig. Jamais. Aldrig. Amen. Alléluia. Nzambe pe abengaka. Gud kallar. Abengaka pe na fona bengi yo. Han kallar, ärligt till han kallar. Abengaki pe apôtre Paul. Han kallade Paulus. Bien kazalaki mutu mabe. Även han var en ond människa. Mais Nzambe amona lizelo yazalaki na boka. Men Gud såg den förälskelsen han hade. Okoza na bazelo mo charnel. Du kan ha könsliga Mais förälskelser. Nzambe akobenga moi baloni yako ekomi Men spirituel. Gud kan kalla dig och omvända dig så att du blir andligt. Ebali pe kosala na Och boka du, kosala och ta. du börjar verka för Gud. Alléluia. Naza koyeba bato lokola ba apôtre de baba. Ndeko de baba. En bror som heter Baba. Amen. Azalaki na Congo akufa malheureusement. Han var i Kongo och tyvärr så han bort. Azalaki vraiment encouragé na makambo ya monde. Han var verkligen frimodig när det kom till världsliga ting. Toyebi kaka musicien monde. Vi vet musiker i världen. Azazele penza na makambo ya musik. Han var verkligen förälskad i hans musik. Mais Nzambe amonaki zelo oyo il fait ça l'évangile. Men Gud såg att den där kärleken ska evangelisera. Et nakoasire yo ke aza parmi bato bateya mingi na Congo. Och jag ska försäkra dig, han är bland de som har predikat mest i Kongo. Koteya oyo ya koleka boyo azokende koganga na megafone. Att predika att han vandrar och han skriker i megafon. Amen. Évangile oyo ya 5h du matin Biblia azoganga na levide. En evangelium som 5 på morgonen där han går och skriker på gator. Nzambe asalaki grâce. Gud gav honom nåd. Ndenge moko asalaki mpe na apôtre Paul. Så som han gav Paulus. Amonaki aza na zela makambo ya Nzambe. Han såg att han hade förälskelse i Guds liv. Mais azalaki mpe connaissance. Men han saknade kunskap. Ayebaki te ke Nzambe aza maître ya temps mpe ya Och circonstance. han förstod inte att Gud är herren över tid och Na Gud. ntango wana ezalaki makambo mosusu okomaki makambo mosusu ezalaki lisusu bamakambo oyo azakosala te. Och den tiden, det var inte den tiden för de sakerna han brukade göra. Amen. Et azwaki apôtre Paul atiaki ye na mosala. Och han tog Paulus och satte honom i sitt verk. Et tomoni mosala apôtre Paul Och asala. vi ser det verket som Paulus utförde. Plus que les autres apôtres. Mer än de andra apostlarna. Amen. Yango nalobi soki ozalaka négligent, Det där vill säga, négligente, om du är slarvig, eza bien ozwa makambo ya Nzambe ya sérieux. det är bra för dig att ta Guds ting på allvar. Et soki Nzambe abengi yo abandi kosala na yo, Om Gud kallar dig och börjar verka inom dig, aza kobakisa kobenir yo. det betyder att han kommer välsigna dig. Amen. Akobenir yo. Han kommer välsigna dig. Mais kobenir wana te balusu mpe ozala ignorance okazala opesa mbongo toyebi te eloko nini Nzambe akopesa ye moko ayebi. Det är välsignelse, det är inte att vi ska vara i okunskap och tro att Gud kommer ge oss pengar. Det är välsignelse enligt Guds hjärta. akopesa longue vie. Han kan ge dig ett långt liv. akopesa réussite na makambo nyonso ozosala. Han kan ge dig framgång i allt du utför. akopesa succès. Han kan ge dig succé. kobenir ya Nzambe eza makambo ebele. Guds välsignelse innebär många olika saker. Ntango na biso epusani Våra tid är kommen. ndenge tolobaki sur baministère na badon. Så vi talade tjänstegåvor och andliga gåvor. tolobi ete ministère eza don te. Vi sa att en tjänstegåva
biso d'abord likambo ya Saint-Esprit soki Om du har en gåva av Gud, den första gåvan Gud ger, det är den heliga anden. soki oyambi Yesu ozwi bateme apesi likambo ya Om Saint-Esprit du tar emot Jesus och du döper dig, han kommer ge dig den heliga anden. eza na makambo mosusu oyo mpe ezalaki batala Det finns vissa saker som kan handla om talanger. nzambe akodevelopa ngo na ndenge Och mosusu Gud kan utveckla dem på ett annat sätt för att kunna använda dem. amen nakanisi ke toza na ignorance te Jag tror att vi inte är okunniga mpe na confusion te och inte förvirrade. soki mpe compréhension eza mwa mokulu Om förståelse är svårt, tokoki kofanda toke lisusu mwa moke na profondeur mpona koyebi vi kan sätta oss efter gudstjänsten och prata lite mer på djupet. amen oyo likambo toza nango awa Och det vi har här, eza ke biso nyonso det är att vi alla, nde tolobi bao baza na posa nzambe mpenza aactive badon baza na som vi sa, de som verkligen har den viljan att Gud ska aktivera de gåvorna de har. tokobondela Vi ska be, de même tokobondela meme nango bazangi posa wana och vi ska även be för de som saknar den viljan. ke nzambe aproduire posa wana Så att Gud kan frambringa den viljan. amen totelemi biso nyonso na Och kombo vi ya ställer Yesu oss upp Kristo. allesammans.